Så där, jag ska visa att det finns fyra på varandra följande heltal som har summan 114. Så Jag börjar med ett antagande. Jag säger att antag att talen är och jag låter det första talet vara x. Då måste ju nästa tal vara ett större än x. Och nästa måste ju vara ett större än den, alltså x plus 2. Och nästa måste vara x plus 3, sådär. Och de här talen, när jag adderar dem, skulle bli 114. Så x plus x plus 1, plus x plus 2, plus x plus 3 är lika med 114. 3, 4, 5, 6. Jag får då 4 stycken x plus 6 är lika med 114. Jag subtraherar 6 på båda sidor. 4x är alltså 108. Och så sen så delar jag med 4 på båda sidor. Så då får du att x är lika med 108 genom 4. Det borde bli 27. Sådär. Så jag vet då att X är lika med 27 och det är ju det första talet då. Så talen då. 27. Ett till. Det blir 28. Ett till det är 29 och sista talet är 30. Här har jag de fyra talen som om jag summerar dem med varandra så får jag då summan 114.